Sök efter TuneCup i din appbutik eller besök cartoonnetwork.se/TuneCup för att spela spelet. Hej alla Cartoon Network-fans och välkomna tillbaka till ytterligare en gameplay-video. Idag ska vi visa er en helt ny version av TuneCup. Ni känner till det och ni älskar det, och 2019 är det tillbaka igen med ett helt gäng nya karaktärer och nya roliga saker att upptäcka. Som du kan se ser det redan ganska bra ut. Och vi har några nya tillskott. I mitten till vänster har vi Raven. Och helt ny i spelet, där till höger, har vi Kelsey från Craig, Bäckens kung. Sen har vi ju återvändande favoriter som Gumball, Jake, Grizzly, Ben och Blomman. Vi tar en titt på vad som händer här. Vi kan börja med att kika på turneringsläget. Först måste vi välja vårt land. Den här gången har vi fler länder än någonsin. Vi har lagt till massor! Var du än är i världen kan du delta i TuneCup. Och kanske kan du till och med vinna. Vi måste välja vår kapten. Och för de av er som är återvändande fans av TuneCup så kanske ni kommer ihåg. Detta är spelaren som kommer leda ditt lag. Då ska vi se vad vi har för karaktärer. Ben, Gumball. Raven är låst eftersom att hon är en av våra nya karaktärer. Du kommer behöva spela spelet själv för att låsa upp henne och testa hennes grymma hastighet. Titta bara, top notch! Bredvid henne har vi Craig, en helt ny karaktär i spelet. Blomman Accelerate, som på grund av sin superhastighet också är låst. Så det är bäst att du samlar på dig de där mynten. Då ska vi se... Apple från Apple & Onion. Jag vet inte vad ni tycker, men jag älskar Apple & Onion. Så jag är väldigt glad att de är med i den nya versionen av spelet. Apple & Onion-fans, ni vet vem ni ska välja först. Cyborg, Marceline, Richard och alla dina favoriter. Bubblan, jag älskar Bubblan! Grizzly är tillbaka och som ni kan se har han några grymma tacklingar. Darwin är förvånansvärt nog också bra på att tackla. Man skulle kunna tro att någon så liten borde vara snabb. Men han är faktiskt ännu bättre på att stjäla bollen. Prinsessan Tuggummi är här. Spana in hennes hastighet, helt galet! Buttran är här, Isbjörn, Anaïs, hela gänget! Bimo, för vem vill inte spela fotboll som Bimo? Jag vet att jag vill det, men det kan vi inte än. Han är låst. Så speciell är han, så du vet att du vill låsa upp honom. Vi har alla dessa karaktärer som du kan välja mellan. Och nice! Fyran finns! Okej, vi kommer tillbaka till honom om ett ögonblick. Som sagt, vi har Onion och sen Finn. Dags att välja vår kapten. Jag tänker välja Fyran. Vi har tre spelare i vårt lag som du kan se på den lilla listan här nedanför. Vem vill du välja härnäst? Jag känner nog för en av Powerpuff-pinglarna. Frågan är bara vilken. Tran? Nej. Ska vi se. Vi kör på Blomman. Hon är rätt bra på det mesta. Och som vi känner till är hon dessutom ledaren. Sist men inte minst. Marceline. Jo, Marceline. Jag älskar att spela som Marceline. Så jag vill ha henne ute på fältet. Ett sånt lag. Kanske det bästa laget någon någonsin har sett. Så balanserat. Nu kör vi! Som ni kan se spelas turneringen i tre omgångar. Här är vi i kvartsfinalen. Och vilka kommer vi att möta? Det blir Nederländerna! Vi får se vad som händer. Marceline har bollen. Ta sig runt på kanten. Lugna dig, Jake! Här har vi en bra chans. Kom igen, Marceline! Som ni kan se går mätaren upp varje gång du skjuter. Om du lyckas släppa knappen när den är blå så kommer du garanterat ge ett magnifikt mål. Ja, som det där! Som du kanske märkt har vi blivit domare i år. Förra året fick KO från OKKO-äran. Och i år går den till Nicole. Och du vet att hon är bra på att hantera Gumball i ungarna. Så att blåsa i visselpipan på plan ska hon klara galant. Då kör vi igen med Marcelins kraftskott! Perfekt! Det är bara så bra! Titta hur ledsen prinsessan Tuggummi är för att hennes bästa vän har gjort mål! Drama! Jake passar bollen till prinsessan Tuggummi. Hon ger bollen till Isbjörn. Och det finns mynt på plan. Vi hade tur med det skottet. När ditt lag inte har bollen kan du springa efter motståndarna och försöka tackla dem för att sno bollen från dem. Sådär ja! Isbjörn fick mig. Ja, så! Då kör vi. Marceline stjäl bollen. Passa till Blomman. Kom igen! Ett perfekt skott! Alla karaktärer har en unik animation som spelas varje gång vi gör mål. Försök att göra mål med allihopa. De är riktigt roliga.
Vi vann första matchen utan några större problem och vi tjänade massvis med mynt som vi ska använda senare. Vilka ska vi möta härnäst? Ungern besegrade Malaysia och vad hände på andra sidan? Sydafrika vann över Bosnien, Spanien slog Peru och nu kör vi mot Ungern. Det verkar som att Robin är med i motståndarlaget. Han var en av våra hemliga karaktärer förra året. Kolla hur snabbt Marceline rör sig över planen. Hon är så snabb och precis. Men när du är en 1000-årig flygande vampyr så är du antagligen bäst på fotboll. Ja! Fotboll uppfanns faktiskt av vampyrer. Jo, det är sant. Tvättäkta 100% på riktigt Curtain Network-fakta från mig till er. Då ska vi se. Vi är tillbaka igen med vår musikvampyrmålmaskin. Snyggt! Och kom igen nu! Ja! 2-0! Det ser ut som att vi kommer vinna matchen. Marceline bevisar att hon är för mäktig. Är det ens möjligt? Du kan aldrig vara för mäktig. Grizzly har bollen. Han passar till Robin. Fyran försöker tackla men missar. En snygg sprint av Robin och han gör mål. Tänka sig. Det är okej. Vi har fortfarande Marceline. Då ska vi se. Åh, bubblan är här också. Syster mot syster. Vem kommer vinna? Ytterligare ett perfekt skott av Marceline. Ja! En till mål och en till bunt pengar till vårt lag. Det här kan vara ett topptips till er. Välj Marceline. Se bara hur enkelt hon ju snodde bollen från Robin. Kom igen. Fyra de har bollen nu. Han är stark men långsam. Och det verkar som att Grizzly har hastighetsboosten. Och det är därför det flyger gnister om honom. Som tur är sköt han inte bollen ordentligt. Okej, det är nu det gäller. Vi har tagit oss igenom de två första omgångarna och det var inte lätt. Alla våra fans hejade på oss. Men nu är det dags. Världen All-Stars mot Sydafrika. Vem vinner? Dags att ta reda på det. Åh, Apple är med! Åh nej, jag måste besegra en av mina favoriter. Jag vet inte om jag klarar av det. Men här kommer Marceline och använder sig av sin hastighet. Gör det bara, Marceline. Tänk inte på Apple. Mål! Ja! Förlåt mig, Apple. Panda får mindre sympati. Han är cool, men du vet, Apple är den enda för mig. Så. Panda har bollen. De vill ju också vinna. En toppentackling från vår stjärna Marceline. De har Starfire också. Power up Dax. Nämen, alla är pyttesmå nu. Om du trampar på pyttesmå spelare så händer det där. Marceline skjuter igen. Det verkar perfekt. Ja! 2-0 och finalen går verkligen vår väg. Apple, jag tänker låta dig göra det. För jag gillar dig så mycket. Åh, vänta. Det där är Starfire, inte Apple. Snygg brytning, Marceline. Panda lyckas inte stjäla bollen. Marceline passar till fyra. Man plockar upp en till power-up. Ja! Blixtar! Fyra är inte så snabb, men han är fri. Utmärkt skott från Bens utomjording. Och han gör mål. 3-0. Jag gillar inte när Apple blir ledsen, men jag vill bli tungkappmästare. Och dessutom fler mynt. Det här är toppen. Det ser ut som att vi kommer vinna turneringen, men man vet aldrig. Apple passar till Panda. Panda till Starfire. Starfire spelar snyggt och skickar tillbaka bollen till Apple. Kom igen, Apple. Du klarar det här. Hörrni, vet ni vad? Jag bjuder på det. Titta bara hur glad den frukten är. Marceline tar kommandot igen. Starfire vill stoppa henne, men det går inte. Marceline blir distraherad av en power-up och tappar bollen. Men snygg tackling av Panda. Marceline räddar dagen med en freeze power-up och Apple tappar bollen. Alla motståndare är fast i isblock. Ett tillskott från Marceline. Och hon gör mål! 4-1! Vi har vunnit turneringen! Vi vann! Jag blev alldeles till mig. Titta bara! All den här konfetti bara för oss. Massor av mynt, en enorm pokal. Bokstavligt talat lika stor som blomman. Det är vad jag kallar en stor pokal. Som ni kanske har märkt så har vi tjänat mynt under spelets gång. För att låsa upp nya karaktärer som Raven, Accelerate eller Beemo så måste vi spendera mynten 50 åt gången så vi kan upptäcka nya paneler. När du fått alla blir en ny karaktär upplåst. Längst nere på skärmen finns ett litet myntinkast. Vi lägger in lite pengar. Du måste inte spendera alla på en karaktär. Du kan lägga 2 mynt på Raven. Sådär ja. Sen så kanske vi vill lägga några på Accelerate. Och
Varför inte? Vi spenderar ett mynt på Bimo, för han vill också vara med och spela fotboll. Vi tar en titt på topplistan. Den är väldigt viktig för Toon Cup, för det är här alla poäng hamnar. Som du kan se leder världen All-Stars just nu. Men Brasilien är hack i häl och Egypten inte heller så långt bakom. Och Turkiet, som ni kanske minns vann Toon Cup 2018, är på fjärde plats. Kommer de att vinna igen? Det finns bara ett sätt att få reda på det. Så kom igen nu allihop. Ta er ut på planen, spela lite Toon Cup. Det är vår bästa version någonsin. Ni kommer att älska det. Toon Cup 2019. Ut på plan och spela lite fotboll.